Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i kvällens andra lopp. V5s inledning, invändigt nummer ett. Leon Koger snabbar ut dock utifrån. Fyra, Cherry Cherry Lady. Som har tagit hand om tätpositionen. Fyra, Cherry Cherry Lady före nummer ett. Leon Koger som finns där bakom. Sedan har vi två Besa Hag i andra spår. Så är det nummer ett, Leon Koger ute utvändigt om fyra, Cherry Cherry Lady. Längre ner sedan på innen, tre Vilma E ur första sväng. Fyra, Cherry Cherry Lady, ett Leon Koger på utsidan. De är på väg upp till första fem. Kommer dit där på kilometer, tiden är 19,5. Ett, Leon Koger får svara utav invändiga och ledande. Fyra, Cherry Cherry Lady, när vi har två varv kvar till mål. Ned där bakom sedan två Besa Hag i rygg på ledaren i andra spår sedan fem Kakuna Jones. Sedan följer i andra spår som tredje häst åtta Änge Draken. Längre ner på innerspår tre Vilma E som sagt som trea på innerspår har bakom sig nio Castor Miguan. Sedan avslutningsvis nummer 10 Moons Aladdin i andra spår. Ska upp här för 1000 meter, gör det på 19,2. Det är 5 Kakuna Jones som är tvåa i andra spår, följt av nummer 8 Änge Draken, 1500 meter kvar till mål. Favorit i loppet utvändigt ledande, 4 Cherry Cherry Lady nummer 1 Leon Koger. Sedan har vi efter liten lucka i tredje par invändigt, 3 Vilma E. Ska upp här då strax och har 1200 meter kvar till mållinjen. Vi ser där fram i täten Kevin Oskarsson och fyra Cherry Cherry Lady. Fredrik Persson utvändigt med nummer ett Leon Koger. Från tredje par utvändigt då åtta Ängedraken som är på väg att runda fram här som tvåa i andra spår när vi har slutvarvet kvar. Från kön också 10 Moons Aladdin som kommer bli trea i andra. 900 meter drygt är kvar till mållinjen för ledande. 4 Cherry Cherry Lady med utvändiga ett Leon Koger, 8 Änge Draken i andra spår som tvåa. Följd i sin rygg av 10 Moons Aladdin. Ut på sista bortre långsidan, halva längdens ledning. 4 Cherry Cherry Lady, ett Leon Koger tuff på utsidan, han är ute på långsidan. 8 Änge Draken försöker haka med där bakom som tredje. Sedan är det Moons Aladdin. Vi har kommit upp till 2000 meter. Har gjort det på kilometertiden 18,5. 4 Cherry Cherry Lady, 1 Leon Koger på utsidan, 8 Änge Draken är 3, 4, 10 Moons Aladdin. Strax bara halvvarvet kvar till mål, 4 Cherry Cherry Lady försöker att skaka av sig, 1 Leon Koger, 8 Änge Draken är fortsatt som 3, men det är 4 Cherry Cherry Lady som leder. På väg att lämna den sista svängen, först ut ur den kommer 4 Cherry Cherry Lady, 8 Änge Draken provar i tredje, mellan nästa rätt Leon Koger, men det är 4 Cherry Cherry Lady som leder. 4 Cherry Cherry Lady har allt jämnt längden ner till ett Leon Koger och 8 Änge Draken. Vi har där invändigt 4 Cherry Cherry Lady. Cherry Cherry Lady vinner lopp två tillsammans med Kevin Oskarsson. Grattis! Tack! Ja, det var en väldigt bra insats. Ja, ja, jag tyckte hon hade gått skapligt innan och hon kändes så jäkla fin i provstarten. Så det var då jag bestämde mig för att få en bra start och då kör jag. Ja, det var en liten chansning så, men hon kändes så jäkla smidig och fin i innan loppet där, så det var då jag bestämde mig. Vad tänkte du när Fredrik satt upp tempot egentligen nästan hela loppet? Jag satt i ett varv och tänkte att hur ska det här bli? Han har alltid så starka hästar, det kan bli kämpigt i mål, men det var vältränat här också. Ja, vad kände du i slutsvängen? Jag var väldigt nöjd. Jag satt på och tänkte på hur mycket jag skulle våga försöka rycka eftersom det är tungsprunget i kurvorna där. Och
för att inte försöka dra på så mycket mjölksyra där. Och, det var mest det jag satt och funderade på, men ja, de andra var lika trött som min var, så det var bra. Fjärde avdelningen på V64, 9 Dame Detaljör. Vad känner du inför den uppgiften? Jag tror hon kommer gå riktigt bra idag. Skorna? Ja, det är det vi får se. Hon tränar väldigt bra med skorna och hon har gått med den här balansen nu. Och, ja, men den enda känslan jag har det är att hon kommer gå mycket bättre med skor nu än vad hon har gjort tidigare. Hon känns mycket starkare och finare i hela kroppen och så där hemma. Så att, ja, jag tror hon kommer gå bättre med skor än vad hon har gjort tidigare i alla fall. Men det är ett för lite frågetecken där. Hur ser du på uppgiften för nummer 3, Tatanger, i den andra avdelningen som kör åt Marcus Lindgren? Gått bra och sådär, men möter två, tre bra hästar där, så vi får se lite hur hon beter sig och vart vi hamnar och sådär. Men en bra häst i alla fall, hon är väl en av dem som kan vinna i alla fall, men det är ett bra häst. Grattis där. Tack.